Hej och välkomna till en exklusiv video från PlayStation Plus. Det här är Ferrari The Race Experience. Och Ferrari gör inte bilar, de gör drömmar. Woohoo! Ja, jag kanske har berättat det här förut. Om inte så kan jag berätta det för er nu. Jag gillar inte racingspel speciellt mycket, så jag är inget stort fan av det här spelet. Kan jag säga. Jag säger det nu bara så att ni vet det på en gång. När jag säger olika saker så vet ni var det kommer ifrån. Att jag gillar inte racingspel helt enkelt. Och det här är inget undantag. Det är inte speciellt snyggt. Det är inte speciellt bra. Och ja, som många racingspel faktiskt, de saknar farten. Och det tycker jag definitivt att det här också gör. Det är, i vissa stunder så känns det som att det är lite fart, men absolut inte hela tiden och absolut inte ofta. Men i alla fall, jag ska spela lite för er så vi får se. Här ser vi början då man får välja lite så. Kom in här i menyn då. Gjorde jag. Och sen tänkte jag, nu ska jag se här vad jag ska göra. Jag ska spela. Hittar jag någon spelare någonstans? Karriär, singleplayer kan jag köra. Men då står det att jag måste ha en bil, så då ska jag gå till showroom. Så det gör jag väl. Och här får du välja massa roliga bilar. Om du gillar bilar vill säga, så är ju det här en dröm för dig. Och jag försöker hitta en snabb bil som... Ja, jag vet inte riktigt vilka som är bra, men i alla fall, jag kollar på snabbheten så tänkte jag, nu ska jag ta en riktigt snabb bil så man känner farten i den bara vroom, vroom. Ja, det var i alla fall vad jag hoppades på. Så vi får se här, Spider, den där trodde jag var snyggare än den såg ut. Så jag tar någon av de här snabba bilarna bak, ska vi se. Den här 211 km i timmen, den kändes ju riktigt maffig. Sen ser den ju ut som en skalbagge också, så vi kör väl denna. Jag vet inte om man har pengar att köpa alla bilar, men i alla fall. Och eftersom det här är en game trial, eller vad man säger, nu spolar jag snabbt här så vi blir av med det. Så får man ju troféer när man spelar det. Och troféerna kan man sen låsa upp när man köper det riktiga spelet. Så när man köper det riktiga spelet, då har man redan de här troféerna klara, så att säga. Så det är positivt. Och det är som sagt hela spelet. Det är inget demo eller beta, utan det är hela spelet. Så man får prova. Så visar det bra. Här väljer jag karta. Oj, man kunde visst välja väder och sånt där också. Det tänkte inte jag på. Det har varit coolt att se hur det ser ut i när det regnar, om det går. Här sitter jag alltså i bilen. Jag brukar inte tycka om att sitta i bilen, så jag försöker ändra kamera här. Vilket slutar med att jag kollar bakåt. Men nu lyckas jag ändra kameran. Det är bara på select-knappen såklart. Nu sitter jag på motorhuven och styr. Och jag har spelat den här banan ett par gånger. Och varenda gång så är det sånt där himla tjockt krockar i början. Och då får man en gul flagga. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Ni spelfantastiker kan ju kommentera och skriva vad det betyder. Och nu har jag en grön flagga. Jag antar att det är något bra. Man kan ju sitta här också. Lite bakom bilen. Och sen så sitter man i bilen då, som sagt. Ja, som ni ser så... Ja, jag vet inte. Grafikmässigt, ja, sådär kanske. Det är ju next gen i alla fall. Det är det ju absolut. Och det kanske känns... Det kanske ser ut så här att sitta i en sån här bil. Jag vet inte. Jag har varken körkort, bil eller suttit i en sån här Ferrari. Så att jag ska inte säga någonting. Här är ju snyggt, det blir lite speglas på motorhuven där. Nu kollar jag lite mer lägen här. Någonting mer som är viktigt i bilspel tycker jag, alltså för mig som är absolut noll intresserad av bilar, så är det ju om det blir skador på bilen när man krockar. Det var ju ett himla rabalder om Gran Turismo 5, om det var skador där eller inte. Och det var ju inte skador, och sen la de till skador och ja, i alla fall. Så ni ska få se lite här hur, om det finns skador på det här spelet. Krocka är jag bra på i det här spelet i alla fall. Eller jag är bra på det i alla bilspel, men ja.
Vi går över här så ska vi se, vi spolar fram lite. Så. Nu ska vi se när jag bränner på här. Ska vi se om det blir någon skada på den. Här finns ett jättebra ställe att krocka har jag märkt. Så nu ska vi se, kolla nu. Oj! Ja, som sagt, man får skada på vindrutetork eller vindrutan. Och jag fattar inte varför vindrutetorkan står just där. Sen backar man otroligt snabbt i det här spelet, så också lite intressant. Ska vi se om det blir mer skador om man krockar lite till här. Ja, då fick jag lite mer. Som ni ser så är resten av bilen väldigt fin. Kollar man sen så kan man se att den är lite skadad där framme. Jag menar, bränner man in i typ 100 km i timmen i en vägg så ser ju inte bilen ut så där. Men i alla fall, det är som sagt, jag har inte krockat med en bil heller så jag vet inte. Nu verkar det som att min ruta har gått ur där på vänster, men ni ser framsidan är fortfarande lika fin. Ja, det här var alltså Ferrari The Race Experience. Tack för mig.